Välkommen till Strindbergs sista bostad. Ni kommer att få komma hem till Strindberg och se hans trerummare och hans bibliotek. Och ni kommer också att få se en nyhet som ingen av er har sett tidigare. Nu om du kommer till Stockholm så bor jag i pensionat. Drottninggatan 85, 4 trappor. Där vi skola må lika gott som förut. I en triplett med allt som behövs. Utom kök och kökskammare. Inklusive matfriaren. Självdukande bord. Sedelunds vin. Piano med Beethoven. Men allting nytt. Strindberg flyttade väldigt ofta under sitt liv. I Stockholm bodde han på inte mindre än 24 olika adresser. Och det här är den enda som är bevarad. Hit till Blå tornet flyttade Strindberg i juli 1908 och här dog han i maj 1912. Innan han kom hit hade han bott i en stor våning i det så kallade Röda huset vid Karlaplan i Stockholm. När han flyttade hit så flyttade han till något mycket mindre men också något mycket mer modernt. Den här fastigheten den uppfördes 1907 och redan från början fanns hissen. Lägenheterna var försedda med till exempel centralvärme, elektricitet, vattenklosett och dusch. Strindberg var en vanemänniska. Han brukade gå upp klockan 7 på morgnarna. Därefter tog han en lång promenad runt stan för att samla inspiration och för att få igång tankarna. När han sen kom tillbaka till lägenheten drack han sitt kaffe som han alltid gjorde själv på sin vackra ryska kaffekokare. Därefter var det dags att börja arbeta. Strindberg satt sedan vid sitt skrivbord mellan klockan 9 och 12 och skrev. Han var under sina sista år enastående produktiv. Under loppet av knappt 4 år skrev han inte mindre än 22 nya verk. Åren i Blå tornet är inte bara produktiva, de präglas också av stora kontraster. Han är på samma gång en tillbakadragen mystiker och en stridbar förkämpe för arbetarrörelsen. Han skriver i det lilla formatet för Intima teatern och monumentalt för den nybyggda Dramaten. En stor del av hans tid i Blå tornet upptas av arbete för teatern. För Intima teatern skriver han små kammarspel och handledningar och skådespelarkonsten. Hans allra sista drama blev Stora landsvägen. Och nu kommer vi in i Strindbergs salong. Salongen är umgängesrummet. Det finns en myt som säger att Strindberg var en isolerad person utan umgänge, men tvärtom, han fick ofta besök av vänner och bekanta och barn. Och med jämna mellanrum arrangerade han också så kallade Beethoven-aftnar. Han bjöd sina bästa vänner Beethoven-gubbarna, bland andra konstnärerna Richard Berg och Carl Nordström, skulptören Carl Eld, musikern Tor Aulin och Socialdemokraternas ledare Hjalmar Branting. Och nu ska ni få se en nyhet. Strindberg har äntligen fått en salongsmatta. Efter Strindbergs död kom hans matta på avvägar. Det var en så kallad Brysselmatta i jugendstil eller William Morris-stil och den täckte nästan hela salsgolvet. Och nu har vi kunnat återskapa hans matta med hjälp av kulturhistorisk expertis och med fondmedel från Daneli och stöd från kungen. Och vi tror att Strindberg är nöjd. Och så fort det blir möjligt får ni själva möjlighet att trampa på mattan för den tål att gå på.
så tog Strindberg emot hyllningar av 10 000 arbetare på sin 63-årsdag den 22 januari 1912. För att folk på gatan skulle känna igen hans balkong i vintermörkret skulle han ställa ut sin allra vackraste elektriska lampa åt Tegnérlunden. Han fick aldrig Nobelpriset, men han fick ett Folkets Nobelpris på 45 000 kronor och det var ett resultat av en stor insamling. Strindberg kallade sig kristen socialist. På sängbordet ligger Karl XII:s bibel som han kunde studera i skenet av den elektriska sänglampan. Strindberg dog i sin säng den 14 maj till följd av magcancer. Och när hans kista fördes ut till Norra kyrkogården kantades gatorna av 60 000 personer. Nu är vi i Strindbergs bibliotek. Det ligger på våning 6 här i Blå tornet. Strindberg hyrde en vindsvåning enkom för sitt bibliotek. Det här är hans privata forskningsbibliotek med omkring 3000 böcker. Det är inte så mycket skönlitteratur som finns här, utan böcker som han behövde för sitt arbete. Här finns böcker i de mest skilda slag. Det finns böcker om svensk historia som han tittade i när han skulle skriva historiedramatik. Här finns kartor, böcker om geografi. Det var lite opraktiskt att ha bostaden på ett plan och biblioteket på ett helt annat, så han inrättade en arbetsplats åt sig här uppe. Här satt han främst på eftermiddagarna och det finns ett foto där vi kan se honom i arbete vid skrivbordet, där han hade de här snäckorna uppradade. I det här ekskåpet förvarades den så kallade gröna säcken. Gröna säcken var det namn som Strindberg gav sina anteckningar i olika ämnen. Och det som upptog Strindberg under de år då han bodde här i Blå tornet, det var språkens härkomst. Han jämförde olika språk. I den här kapseln så förvarade Strindberg sina anteckningar om kinesiska bokstäver. Och Strindberg menade att alla språk hängde ihop. Här i biblioteket hade han också en stjärnkikare. Tro nu vad jag säger och kom att glädjas med mig i mitt gröna torn på höjden av Drottninggatan. Det syns nerifrån riddarhuset, har grönt tak, lagerkransar och ymnighetshorn av guld, balkonger, duschrum, allt. Och jag har diktarlust, god mat och Beethoven. Ibland går ett moln i minnet, men jag har gråtit i 4 månader och det börjar torka upp, grönska igen. Och det förflutna ligger som en dikt, färdigtryckt och utgiven, väntande på nytt. Tack för att du tittade in hos oss och jag hoppas att vi snart kan ses här på museet igen. Hej då!